Vi fick ju in en flöjt här för några dagar sedan som Pelle precis fick den första tonen ur. Det var ju väldigt svårt. Hallå. Hej, välkommen. Hallå där. Hejsan. Pelle, mycket trevligt att träffas. Hej, Emil. Hej. Hälsa bara. Det kommer in en lång man i en blå kavaj. Du ser absolut inte ut som en Counter-Strike-spelare. Om jag hade fått fantisera hade jag inte sett dig framför mig. Nej, men det är väl lite den nidbilden som vi jobbar att få bort. För det är ju många som har väldigt mycket förutfattade meningar mot det. Så absolut. Att, är du alltså ett Counter-Strike-proffs? Jag är för detta Counter-Strike-proffs. Okay. Jag har vunnit VM 8 gånger. Nej, men herregud. Och jobbar idag och driver den största organisationen inom det som heter Ninjas in Pyjamas. Ja, det känner jag igen. Tungt. Jag har också hört om... För de som inte vet, säg bara vad du heter. Så Emil Christensen heter jag och är väl mer känd egentligen under namnet Hiton. Hiton. Oh my god, kan man få en applåd för Hiton eller? Visst. Alltså det här är... It's a big deal, måste jag säga. Och jag tänker bara göra så här, för jag vet att mina brorsöner kommer så jävla avis just nu. Kolla det här, Jamie. Kolla vad din farbror gör. Okej, förlåt. Jag har hört att... Counter-Strike-spelandet, jag vet inte om det här är sant, att det nådde en ny nivå när folk börjar fysträna. Lite som Formel 1-förare, att man så här, man tänker att man bara kör bil, men så fort folk blir så här biffiga, då vart de mycket bättre på att koncentrera sig och blir bättre. Stämmer det? Det stämmer faktiskt. Du ser väldigt stark ut för att vara Counter-Strike-spelare. Ja, men det är faktiskt väldigt mycket träning, för du sitter ju så många timmar i sträck och måste syresätta hjärnan. Så att fys är en väldigt, väldigt viktig del, vilket kanske låter lite orimligt för att kan spela dataspel. Kan man inte ha en cykel eller en stol med... Min dröm när jag spelade mycket StarCraft var att man hade en stol med en träningscykel som man låg ner så här och cyklade med benen och spelade StarCraft. Ja, det är nog inte en helt dum idé. Hur fett, bara spela spel och bli smal. Ja, det är ju perfekt. Win-win där. Ja. Kanske någon step-up-bräda. Ja, nästan. Eller så sitta i jägarsits eller någonting när man spelar. Fast det är nog svårt att fokusera så då. Skulle jag säga. Men okej, kan du inte skryta lite mer? Du har vunnit, hur mycket var det? 18? 8 VM har jag vunnit. Åtta VM-titlar. Jag tog i med 18. Nu var det ju ganska det många år sedan som jag slutade spela. Men har du egentligen drivit ambassadörsrollen för att få lyfta fram e-sporten och den positiva aspekten av det och egentligen få bort alla nidbilder och sånt. Så hänger mycket på Twitch eller? Det finns ju andra streamingställen också, måste jag säga. Reddit, är det något du gillar? En del blir det ju där. Okej, Statistikpelle kom in med en till grej som jag har hört, som jag inte vet om det är helt overifierat. Jag älskar Statistikpelle. Är så här att häfta mycket. Ungdomsvåldsbrottslighet har ju gått ner väldigt mycket. Vilket många tänker att det blir värre, ungdomarna håller ut och slåss. Det är fruktansvärt vad de håller på. Så är det inte. Det blir mindre och mindre och mindre. Och det finns tydligen någon rapport om att det har ganska mycket med dataspel. Ja. Det kan jag verkligen tänka. Man är inte ute och slår varandra på käften för man spelar dator istället. Man gör det digitalt istället. Det känns väl lite mer humant. Hass fick de som hade videovåldsdebatten. Ja, visst. Ja, men det har ju blivit lite hela den grejen att folk försöker kasta skit på det. Precis som med filmer förut. Men det... Men hur blir man så jävla bra på Counter-Strike? Jag tror man måste ha en järnvilja. Jag var nog inte den största talangen, men jag tränade mest och bäst effektivast. Jag hade alltid ett mål med min träning. Och det ser man många gör. De sätter sig och bara spelar utan att ha någon egentlig målsättning med vad du gör. Och lägger upp ett schema och skriver ner dina mål och sånt där. Så man effektiviserar tiden helt enkelt. När du spelade som mest, hur många timmar om dagen var det? Jag tränade fysiskt en och en halv timme om dagen. Sen spelade jag Counter-Strike ungefär 12 timmar. Men fråga. När du säger träna Counter-Strike, då pratar vi fortfarande om att spela spelet. Ja, precis. Ja. Så det är det. Sen så är det ju en rad olika taktiska grejer och sånt. Så det är lite som schack man spelar också med taktiker, träna granater. Och det kan man egentligen säga att det är Counter-Strikes fysträning. Det är inte kul att göra, men det måste göras. Men varför just Counter-Strike? Varför inte StarCraft? Alltså jag kommer ju från ishockeybakgrund egentligen. Och jag har alltid älskat det med lagspel. Och du vet, kommunicera med sina lagkamrater, vinna tillsammans. Nej, det är underbart. Det är helt underbart. Ja, men kul. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack för att du fick komma. Jag måste få en selfie.